Greekazzo, du har liksom på ett par månader blivit en av Sveriges största artister. Hur gick det till? Jag släppte min första singel och det flög på därefter. Och mycket bättre än vad jag någonsin skulle kunna tro faktiskt. Så det gick riktigt snabbt. Mycket, mycket snabbare än vad jag någonsin kunde förvänta mig. Sen så ville folk ha ny musik, så jag släppte ny musik och fortsatte. Och det blev bara större och större. Och till sist så blev jag en igenkänd artist. Liksom. Du vet, när man pratar om svensk hiphop då kan man nämna mitt namn. Så det känner jag mig stolt över, liksom, att bara att folk vet att jag är en rappare. Du vet, det är många som inte vet att vissa rappar, men jag är ganska igenkänd och det gick riktigt snabbt, måste jag säga. Och det är jag riktigt glad över. Men Hotspot var den första låten du någonsin spelade in? Ja, det var den första låten jag någonsin skrev. Sen när jag kom till studion så funderade jag på att spela in en annan låt, så jag började med en låt och började med en annan, så jag hade två halvgjorda låtar. Sen gjorde jag klart Hotspot, för Dino sa att det är Hotspot jag måste släppa, det måste vara min debutlåt. Och då sa jag till honom, är du säker? Han sa, jag tror mig, jag vet vad jag gör. Jag sa, okej. Så då släppte vi låten och han ljög inte, han visste vad han gjorde. Och jag är riktigt tacksam att jag just gjorde låten med honom och att jag fortfarande har Dino med mig. Jag kommer fortsätta jobba med honom tills så länge jag gör musik, måste jag säga. Och Hotspot har streamats över 14 miljoner gånger på Spotify. Varför blev den en sån stor hit, tror du? Jag tror det blev en stor hit för att den passar alla åldrar, från vuxen till barn. Så den spreds riktigt bra i samhället. Det var mycket människor som visade kärlek och delade min låt. Och när den spreds, och när den sprids så sprids den ännu mer. Och den säger till sin vän, och den säger till sin vän, och den säger till sin kusin. Och till sist plötsligt började låten streama mer och mer, märkte jag. Till sist streamade den 200-300 per dag. 200 000 per dag. Och då tänkte jag, oj, nu börjar det på riktigt. Så ja, nu ligger den på ungefär 14 miljoner streams på 3-4 månader. Och ja, det är helt sjukt. Jag skulle inte kunna förvänta mig det. Och det är mycket bättre än vad jag någonsin skulle kunna tro. Jag är riktigt glad över det. Alla mina vänner är stolta över mig. Men de säger bara, vi sa till dig. Vi sa att det skulle bli bra. Jag sa till dem, du vet, man kan inte alltid tro på det alla säger. Och man måste ju tänka efter vad man gör. Och allt i musiken har egna drag. Och man måste ju tänka vad man gör när man släpper låten, när man marknadsför, när man gör vad. Och det är så det är. Men hur känns det då? Alltså, kan man ta in det? Alltså, kan man förstå hur bra det har gått? Det är svårt. Jag tror inte jag har förstått det helt än. Jag tror inte det har kommit in i mig än. Du vet, jag känner mig inte som någon bättre än någon annan eller något sånt. Jag tror inte det har bara slagit mig än om att den har så mycket streams. Jag fortsätter leva mitt liv. Men det är ju bara ett plus. Så, ja, jag hoppas alla andra rappare det går lika bra för dem. Hoppas, alltså hiphopen fortsätter växa, för det är enligt mig den bästa genren i Sverige. Den förtjänar mest uppmärksamhet. Men sen dess har du också gjort liksom flera hyllade samarbeten med Wankas och Einar och sådär. Ja, det känns som det är väldigt bra sammanhållning i hiphop-scenen. Ja, jag har mycket vänner i hiphopen, du vet, många som inte ens till och med har börjat rappa. Jag har några vänner som LT och många andra vänner som kommer börja rappa. De kanske inte vill att jag ska komma ut med namn än, men jag vet att det kommer gå minst lika bra för dem som det gick för mig. Så jag hoppas det går bra för alla. Jag önskar dem lycka till bara. Jag kommer hjälpa dem så gott jag kan. Och vad väntar nu för dig? Det väntar ett släpp snart, inom kort. Sen ett till släpp och sen kommer jag släppa ett EP. Mitt första EP någonsin. Och jag hoppas folket kommer gilla det. Det är lite ny musik i det. En melodisk låt ni kanske kommer tycka om. Och sen är det bara bangers, som vanligt måste jag säga. Typ.